Salomon SPK, en jibb-pjäxa till den lite duktigare åkaren som framförallt håller till i parken men vill ha en pjäxa som fungerar över hela berget. Pjäxan är byggd med två spännen, två breda spännen för att lägga ut trycket jämnt på hela foten. Den har också något mjukare del över vristen för att bli en mjuk och skön känsla vid hopp och landningar. Du har även stötdämpning både bak i hälen och fram i tån. Det här för att den ska bli mjuk och skön vid landningar. Landar du på hälen så kommer du få en skön dämpning mot hälen. Landar du till exempel baklänges så kan det lätt bli att tårna skjuts fram i pjäxan och därför har den här dämpningen fram till. Pjäxan har också ett något bredare band uppe vid ankeln just för att också här skapa ett jämnare tryck vid framförallt landningar. Här har vi alltså en pjäxa som passar perfekt till dig som framförallt håller till i parken men vill ha en pjäxa som fungerar över hela berget. Väljer du att köpa den här pjäxan så kan du formgjuta den i närmsta Stadiumbutik, även om du köper den här på stadium.se. Salomon SPK.